Hjärtligt, hjärtligt välkomna till Sverige Live denna underbara 17 maj 2021. Ja, det är 17 maj och jag vet inte om ni kan se den här, men yes, det är Norges nationaldag. Vet ni vad, kära vänner i Norge? Jättegrattis med era nationaldag. Här jag är nu, då vräker regnet ned och det är inte så här jättetrevligt firande för nationaldag. Men vi vet att ni firar oavsett vilken typ av väder ni har. Och det är lite kul med Norge och den här nationaldagen. Jag vet inte om ni har varit någon gång i Oslo en 17 maj. Ja, inte de här senaste 2 åren, men tidigare så vet ni att det är ett yrande liv. Det är som en god midsommarstämning i Sverige. Alltså. Så att det är något, har ni möjligheten en gång i tiden, ta oss och åk till Oslo en 17 maj och få med er det livet och härliga människorna som är där då. Men det var ju inte Norges nationaldag vi skulle prata om idag. Nej, det är Television Sverige. Det är en alldeles perfekt dag att tala om Television Sverige. Ni vet, vi har något som kallas Nehemjas mur. Det är en ekonomisk mur som vi försöker bygga omkring Television Sverige. Och varför har man den här, pratar vi så mycket om detta? Jo, det är för att vi som är här på Television Sverige, de som är med och har program här, vi vill att Jesu namn ska få bli predikad ut över hela Sverige och längre, 24 timmar i dygnet. Hela tiden, hela året. Det är så viktigt för oss att vi får presentera Jesus på ett sätt som gör att människor känner att oj, det är det som kan fylla vår tomhet inom oss. För du vet, vi har så mycket grejer i Skandinavien, i Sverige. Vi har allt egentligen, om man tänker efter, om man jämför med andra länder, så har vi väldigt mycket. Och väldigt ofta, och jag pratar av egen erfarenhet, innan jag tog emot Jesus så kände jag att jag roffade åt mig mer och mer, men kände mig bara tommare och tommare inuti. Jag visste inte vad det var jag sökte efter. Kära vänner, det är det här vi vill att människor i Sverige, i Skandinavien, ska få uppleva. Att bli fyllda, att den som har en tomhet inom sig ska bli fylld med Jesu kärlek. Är ni redo för en sådan kväll? Det var i alla fall jag. Och då passar det så vansinnigt bra att höra på Jerusalem och deras sång City on Fire. För det är det vi önskar. Vi önskar att Sverige och Sveriges byar ska bli tända i brand av den helige ande. Så City on Fire och Jerusalem. Set me on fire med Jerusalem och Uffe i spetsen. Alltså, kära vänner, vilken låt, vilken energi. Och det är precis den energin vi måste ha också nu. I tiden som ligger framför oss. Ja, vad tänker du på, Fredrik? Vilken tid? Tiden för att evangelisera för Sverige. Det är den tiden som ligger framför oss. Det är den energin som du såg grabbarna här spela och sjunga. Det är den energin som vi måste ha. När vi ska berätta för andra människor om Jesus. För Jesus är då verkligen inte en liten fjant som sitter neddammig och utan liv. Nej, Jesus, han är full av liv. Full av glädje och full av godhet. Det är så. Jag läste i Bibeln här, det brukar jag göra, det gör säkert ni också. Men jag kom över Jakobsbrevet. Och i Jakobsbrevet 3, vers 4 så står det. Och tänk på fartygen som är så stora och drivs av hårda vindar. Ändå styr rorsmannen dem med det lilla rodret dit han vill. Okej? Okay? Fortsätter lite till vers 5. På samma sätt med tungan. Den är en liten lem men kan skryta över hur mycket den förmår. En liten eld kan sätta en hel skog i brand.
Ja, det var upplyftande, Fredrik. Jag tycker det. Vet du vad? Det här är en tid som vi behöver att vara tydliga i det vi tror på. Tydliga i vårt tal. Tydliga i vad som står i Bibeln. Det är det här Guds ordet som är sanningen. Jag kan komma med mina meningar och mina åsikter, men det är ändå Guds ordet som är sanningen. Och hur får man veta vad man ska säga till rättan tid? Jo, man ber. Man ber tillsammans med den helige ande. Och så tänker jag, men jag har inte den heliga, jag har aldrig upplevt den helige ande. All right, min kära vän. Då måste du bli döpt i den helige ande. Och det är ingenting som hindrar dig för att du inte kan bli det idag, just nu. För när vi ber, då hör Gud. Och bara som ett exempel. Hur en som var i sin värsta situation. Stefanus, Apostlagärningarna 7:59. Medan de stenade honom, alltså de körde stenar på honom, bad han och sa: Herre, Jesus, ta emot min ande. Och han sa också: förlåt dem. Tillräknar de inte denna synd? Man blir stark när man ber. Man blir trygg på vem man tillhör när man ber. Bön är kommunikation med himlen. Det är en enorm gåva vi har fått. Att kunna komma framför Gud far i himlen. Tacket vare att Jesus dog på korset för oss. Så kan vi komma framför himlens tron och be till Herren. Tacka honom. Tacka honom för det som vi har. För de människor vi önskar ska bli frälsta. Lägga allt framför honom. Alla bördor, all glädje, allt. Och det är det som jag känner att det är så viktigt. Det är viktigt för mig i varje fall. Att bön blir det essentiella i mitt liv. Bön och Bibeln. Och när vi då går och läser och ber, så kan vi tänka på tungan. Aha, lilla saken. Som kan säga så mycket ont. Plötsligt börja och tala det positiva. Det positiva styr vår vardag. Det är inte alltid lika lätt, jag vet. Men det är vårt mål. Att tala positivt var en dag. Lägg det till minnet nu när vi startar den här kvällen på Television Sverige. Att låt oss tala positivt. Vi är strax tillbaka efter Jeanette Alfredsson. Ja, det är det vi vill. Vi önskar att förmedla Jesu kärlek. Och en som vet vad den här muren innebär, det är du, TV-chefen Gaudat. Välkommen! Tusen tack. Gott att höra dig. Gott att vara med dig, Fredrik. Grattis med dagen får vi säga till dig som är i Norge. Yes, tusen tack. Det är en stor dag här i Norge idag. 17 maj, det är alla hela landet utan corona selvfølgelig. Gå ut och fira dagen med en fantastisk måte. Men i år var lite mer lite stillhet i Norge idag än vanlig. Du, Gaudat, vi har ju den här som heter Nehemjas mur som du har presenterat över längre tid. Och varför är det sånt enormt fokus på ekonomi just nu? Nehemjas mur är om fällskap. Vi gör inte Vision Sverige alene. Vi ville ha mångfald av människor med oss som partnere. Och när Nehemja byggmor runt Jerusalem, han gick och samlat många folk och alla bygget föran sitt hus. Och det blir ett fällesprojekt, det blir en dugnad som vi säger på norsk. Det blir alla varit med och alla byggde samman så de fick en ägeskap
av muren, og de bærer byrden sammen. Og det vi føler også, Gud kalte oss med Visjon Sverige, at vi utfordrer vår seere, vår folk som ser på oss hver kveld, stå med oss og bygge økonomi sammen med oss, så vi kan fortsette å gjøre hva vi gjør. Vi opplever, Fredrik, en stor gjennombrudd i flere områder i Visjon Sverige. Med Sverige Life, med Misjon TV, alle innvandrere TV vi har, med masse fine undervisningsprogrammer. Og vi ser den siste gjennombrudd vi trenger er økonomi. Så vi kunne bare utvikle kanalen og bygge kanalen stabil. Og derfor vi har en initiativ, vi kaller det Nehemias mur. Det er et wall, en vegg. Og alle kan kjøpe en stein, symbolsk stein, for 500 kroner i måned. Og da vi kan nå det målet sammen og bygge dette sammen, så vi kan bare gjøre alt hva Gud kalt oss gjøre. For det er jo det at det vi ber om, Gaurat, det er jo at mennesker er med varje månad og ger en gåva. Partners kalles ja. Det gjerne ofte. Vi trenger månedlig partnere. Vi trenger nesten 500 000, det er nesten 1000 partnere. Med 500 kroner i måned, da vi nå målet. Og nå, vi i første 5 måneder, vi skulle komme til 2,5 millioner kroner til å bare nå det målet vi har. Og dessverre, vi bare nått 1,1 millioner. Og vi er veldig, veldig takknemlige for de penger som kom. Aldri hadde fått nok penger i Visjon Sverige som nå. Men det målet vi har, at vi må ha de 500, så det er satellit, det er studiene, det er freelancer som jobber, det er produksjon. Så de tingene går ikke noe privat, eller sånn, det bare blir investert rett inn i tjeneste til Visjon Sverige. Og vi kjører nesten 19 livesending hver uke, og vi er fantastisk med det lille. Det er 500 000, det er i medieverdenen ikke veldig mye til å gjennomføre alt vi gjør. Så derfor vi trenger 500 000 i måned, så vi trenger 1000 partnere som gir 500 kroner i måned. Men vi må komme til i sluttet av mai, vi må komme til 2,5 millioner, og vi har nå 1,1 millioner. Og derfor vi bare snakker med våre partnere og snakker med de seere som ser på oss, sier, kan du være med, kan du gi en engangsgave denne gangen, kanskje 1000 kroner eller 5000 kroner, eller 50 000, det vet jeg ikke, men det er hva Gud sier til ditt hjerte. Kan du bare så inn i Visjon Sverige en engangsgave, så vi kan komme til målet med slutt av mai, fordi, Fredrik, vi har stor kampanje som kommer inn i juni-juli, og det er samme konferanse som har aldri før har samlet 100 predikantene til å preke Guds ord i hele juli. Så vi vil ikke komme i juli og ha litt mer tungt økonomi, vi ville bare rydde opp huset, og bare gjøre oss alle de forberedelser vi trenger til å komme inn i juni sterk og solid og stabil, så vi kan fokusere på konferanse. Så jeg ville bare utfordre de folk som står og hører på oss nå. Kanskje Gud snakker med deg til å kjøpe en stein med 500 kroner, eller 2 steiner, 1000 kroner, eller 10 steiner, 5000 kroner, eller 100 steiner, det vet jeg ikke. Men vi vet at vi må komme til 2,5 millioner, og vi trenger 1,5 millioner i løpet av neste 3 uker. Men Gaurat, det er jo så at TV-Vision Sverige sitter ju inte på latsidan precis. Och det är ju, förra veckan var det väl att det blev annonserat att det är också TV för somalier. Och det är ju helt banbrytande. Ja, vi bryter så mycket mark in i Vision Sverige. Vi var det enaste, det första kanal i världen som vi körde med kroatisk, bosnisk, serbisk TV. Tidlig Jugoslavia, og det er det første program i verden som kristen TV, og vi skjedde nå halvt år. Men ikke bare det, vi følte at Gud kalte oss til å starte den syvende språk i Visjon Sverige, og det er somalsk. Og det finnes ikke kristen somalsk TV over hele verden, det er veldig, veldig lite, men vi følte dette i hjertet vårt nesten i 2 år nå, men vi ventet og ventet og ventet. Vi vil vente til vi har en partner som TV-ministri, TV-tjeneste partner som de følger opp hvis noen blir frelst, hvis noen har spørsmål. Vi snakker ikke somalsk. Så på arabisk vi har Pastor Mevzik. På farsi vi har Fuad og David. På tidlig jugoslavsk språk vi har Zoran. Så vi bedt. Så vi kan ikke starte somalsk til vi har en partner, TV-partner, som kan følge opp alle de som kan ringe oss. Og da, en måned siden, fikk kontakt med en herlig par fra Storbritannia, tidlig svensk, de er somalsk, kom til flyktet til Sverige, bodde der 10 år, og etterpå Gud kallte dem til Storbritannia.
Og nå de starter med oss, så fra nå, fra siste onsdag, vi har en time med somalsk kristen TV hver eneste onsdag klokka 13. Og det er fantastisk, det har aldri skjedd før. Så vi ser Gud gjøre en mirakel etter mirakel etter mirakel i Visjon Sverige. Hur är det då att leda en sån här kanal som har så många som är med och skickar sina program här, församlingar är med, du har olika språk. Hur är det då att liksom känna att oh, vi måste fråga om pengar? Är det svårt, tycker du, att prata om ekonomi? Jag tror inte det. Jesus snackar mycket om ekonomi och snackar om att så och hösta. Och visst du inte så, du kan inte hösta. Og Jesus snakker om, jeg alltid opplever veldig spesielt det spørsmål når disiplene kom til han og sier til han, du, det er 5000 mennesker her, de har ikke mat, og de har prekt det hele dagen, de er slitne, de har ikke mat, send dem vekk så de kan spise, kan få kjøpe noen spise. Og det er Jesus bare, det er Jesus bare snur rundt og sier, nei, jeg skal ikke sende dem vekk, dere finner mat til dem. Hva snakker du om? Vi har ingenting. Hvordan kan vi mate 3000 mennesker? 5000 mennesker? Det er helt crazy. Men det er Jesus bare prøver å forklare til dem at hvis dere ser behov og prøver å fylle det behovet, det spiller ingen rolle hvor mye dere har. Hvis dere stoler på meg og gir meg hva dere har, jeg kan multiplisere det. Og jeg føler akkurat samme at Gud åpner dører, og hvis vi tenker bare ABC og økonomi, nei, det går ikke, vi kan ikke gjøre det. Men jeg føler Gud bare kaller oss, det finnes folk som er sultne på arabisk til kristen TV, det finnes folk som er sultne på farsi, som er sultne på somalsk, på spansk, på svensk, på norsk, på engelsk. Og det vi føler at Gud kalte oss til å gjøre det, og da vi bare sier, hva har vi? Vi har bare fem brød og to fisk. Ok, vi kan gi den til Jesus, og han kan gjøre mirakel. Og det vi føler at Gud kaller oss til å gjøre, at vi utfordrer våre partnere, de som forstår Guds prinsipper og kingdom principles, at når du så inn i Guds rike, du får det tilbake hundrefold. Så derfor vi føler at det er en privilegium å utfordre folk til å stå med oss. Fordi dette er god jord, det vi preker Jesu ord i si forskjellige språk. Vi er det eneste kanal som vi kjører 19 live-sending hver eneste uke på Visjon Sverige. Vi er det eneste kanal som preker arabisk, farsi, som alle disse språkene. Så det er, jeg føler ikke skam i det hele tatt. Jeg føler at kom med oss, stå med oss, bygge den muren med oss, være en del av visjonen. Og hvis du kan ikke preke til en somalsk på somalsk, være med oss så vi kan nå dem genom din gave. Precis, Gaudat. Och det är det vi ska. Det är det vi önskar att ni som ser på Television Sverige som har möjlighet att vara med och bygga den här ekonomiska muren, stå tillsammans med oss. Gaudat, tack för att du var med oss den här 17 maj. Och så blir det spännande att se vad som händer vidare framåt. Tusen tack och god välsigna er och god välsigna alla på TV-Vision Sverige. Amen. Vi tar lite musik och lyssnar på Victoria Andersson. Ja, från Gud till dig där med Victoria Andersson. Ni hör, vi har en engagerad tv-chef här på kanalen, alltså Television Sverige, han heter Gaudat. Och det är inte så konstigt att han är engagerad. För tänk över hur många människor vi når. Och det vi önskar, det är att människor ska få höra om Jesus på det språket som de förstår. Därav att vi har spanska, jag har arabiska, farsi, bosniska, kroatiska, serbiska och nu också somalsk. Vi har engelska, svenska, alltså det är en hel hög med språk. Men det är för att människor verkligen ska få möjligheterna att höra Guds ord, Bibeln, på sitt språk. Undervisning på sitt språk. Så att de inte ska tveka på och undra, har jag tolkat det här fel? Har jag hört fel? Nej. När de får höra om Jesus på spanska och de talar spanska, då är det givet att de förstår. Och samma är det med arabiska och farsi och också nu somalsk. Och det är viktigt att vi står tillsammans i den här tiden. Om att dessa språk, att dessa lärare, undervisare, pastorer når ut till hela Sverige med budskapet om Jesus Kristus.
Därför skäms jag inte för att stå här och fråga er, kan ni stå tillsammans med oss rent ekonomiskt och vara med och bygga Nehemjas mur? Du kan swisha in på 123 218 07 43. 123 218 07 43. Eller du kan ringa in på 08 677 76 76. Och kära norrmän, ni som firar 17 maj idag, ni kan vipsa in och bli med en partner således på 22 10 11. Kära vänner, det är så viktigt att vi når människor idag. Tiden är knapp. Vi måste fighta för människor så himmelriket kan berikas. Vi är strax tillbaka efter The Master's Voice. All the Joy heter den sången, och du fattar ju att det här är mycket glädje. Med mig nu så har jag Thomas och Maria Norberg, förlåt. Hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Tack så mycket. Du, nu har ju ni precis haft en ordentligt häftig helg. Kan ni berätta lite om vad ni har gjort den här helgen? Vi har haft King of Kings böne- och ledarkonferens, en nordisk konferens där vi har tillsammans med ledare och vd:are från Norden bett för våra nordiska länder. Mm. Underbart. Och det här som i fjol förra året och så som i år så var det online. Och hur är det att ha en sån här konferens online, Maria? Ja, det är ju lite annorlunda. Så man får verkligen lita på Gud och tro på Gud att man gör det man ska göra. För det blir ju inte sen och liksom det här bönemötets atmosfären på samma sätt. Men tack gode Gud, vi upplevde verkligen att himlen var öppen och det var så lätt. Och det var så, ja, det var verkligen att vi upplevde ändå att det var väldigt profetiska böner som vi fick be. Mm. Och vi hoppas på god och tror på god respons. Att det fick gå genom rutan och verkligen beröra människor, uppmuntra människor att gå in i bön. Och att Gud fick lägga böneämnen på bedjarna. Mm. Ni hade ju med Sebastian Staxet bland annat. Och hur upplevde han den här helgen? Han upplever ju väldigt mycket med människor runt sig hela tiden, men online, hur är det för honom då? Ja, men det här är ju andra året, det är fjärde året som vi gör konferensen, och två år har den ju varit live, och två år har vi nu haft den online, kan man säga. Och Sebastian, han är ju en lever ju också i den visionen och drömmen. Det var också Sebastian som såg den här synen om den här nordiska ledarkonferensen, och vi hade då nyligen köpt in det här stället där vi har konferenscentret mitt i Örnsköldsvik, och det var så att jag och Ammen i våra hjärtan också, och det fungerar väldigt bra faktiskt. Mm. Nu är ju allting online, har varit ett helt år, och i fjol när vi gjorde konferensen så trodde vi väl inte att vi skulle behöva göra den en gång till online, men det var ett härligt live-flöde som vi hade tillsammans, så det var mycket glädje och bön och lovsång, så det var kul. Du, jag nämnde här när jag öppnade programmet idag att Apostlagärningarna 7:59, när Stefanus, när han blev stenad, så bad han. Mm. Och i kapitel 8:15 så står det att de kom ner och bad för dem så de skulle få den heliga ande. Mm. Och också i 9:11 så står det att han skulle fråga i Judeas hus efter en som heter Saul och är från Tarsus. Han ber. Alltså bara de här få ställena jag nämnde nu, allt handlar om bön. Bön förändrar och bön bygger upp. Stämmer så? Absolut, det är så. Absolut. Och vi har sagt under de här helgen, allting startar med en bön. Mm. Egentligen. Vårt hjärtats bön, vårt hjärtats rop. Mm.
Ja, absolut. Och så är det ju lite spännande, tycker jag i alla fall. Jag känner att det poppar bra inom mig när jag hör att det skickar ut live. Inte bara på en kanal, inte bara på två kanaler, men på tre kanaler. Gjorde du inte så? Vem var det ni samarbetade med? Ja, den här konferensen är ju en nordisk ledare- och bönekonferens för allt Guds folk. Och det har varit så roligt också att vi har verkligen haft en representation av ledare från alla de olika samfunden faktiskt och länderna. Och då har vi också sagt att vi önskar att den här konferensen ska också vara ett uttryck för det som vi står tillsammans med Guds folk. Och därför är det så roligt också att både TBN Nordic, Kanal 10 och Vision Sverige samarbeta om den här konferensen och sänt ut den. Och det tror jag också är en signal och ett uttryck för att det som vi vill se ske, det är inte bara någonting som är en enskild sak, utan det är någonting som vi längtar efter att se tillsammans. Och jag brukar säga så här att det finns inte för få kyrkor, utan det finns för få kristna. Det finns inte för få tv-kanaler, utan vi behöver bara nå ut och med de goda nyheterna. Och sen har vi också upplevt också under de här konferenserna vi har haft hur Gud har också kopplat oss med de nordiska länderna och upplevt den här enheten att som nordiska länder stå tillsammans i Guds rike. Och åtminstone har vi sagt det att vi har, jag menar, Gud förändrar genom våra böner, men Gud förvandlar också bedjaren. Och under de här åren så har våra hjärtan fått vidgas för de nordiska länderna, och vi ser hur mycket vi har att lära av varandra, hur vi kan styrka varandra, hur vi kan stå upp för varandra där det finns svagheter och koppla med varandra. Så att det här är en enorm styrka och en glädje att få del också av de här. Vi fick ju olika hälsningar från de nordiska länderna, så det var enormt roligt. Jag måste säga det att det är alldeles underbart att tre kanaler kan stå tillsammans med er och så fighting for people's souls, fighting for to populate the heaven. Det är det handlar om. Verkligen. Inte om att vi sitter på var vår liten sten och ska liksom bygga upp oss själva, men det handlar om så mycket större. Är det inte så? Ja. Exakt. Precis så är det, och en väldigt talande bild som en av pastorerna från Finland delade, det var att låt oss gå hand i hand, låt oss ta varandras händer. Och han berättade en berättelse hur en liten pojke ute på en stor bondgård hade tappat bort sig ett jättestort fält, och i början så sprang alla bara runt och sökte, och de bara gjorde allt vad de kunde, alla sprang åt sitt håll, och till slut när de inte hittade pojken så tog hela byn varandras händer och så gick de genom den här jättestora fälten, och då hittade de pojken. Tyvärr så var pojken redan död när de nådde fram, och pappan lyfte upp den här lilla pojken i sin famn som var död, och sa: tänk om vi redan från början hade tagit varandras händer, tänk om vi redan från början hade gått tillsammans, då hade inte den här vår lilla son dött. Jag tycker det är så talande, den här bilden. Tänk om vi går tillsammans, tänk om det vi gör tillsammans för syftet är viktigare än det vi gör bara för oss själva. Vi kan göra många bra saker, men ibland så springer vi hit och dit. Jag tror Herren kallar oss att gå tillsammans, ta varandras händer och använda de krafter vi har, för vi har ett gemensamt mål och ett gemensamt uppdrag. Och vi kan säga det också att ett bibelord som vi bad inför, som vi fick inför den här konferensen, var från Hesekiel 37. Inte om de döda benen, utan efter där så talar Gud om att han vill resa upp ett folk. Och att vi ska ha en herde, och att herdestavarna ska fogas samman. Och vi vet vad som händer när vi fogar samman stavarna, då blir det så starkt så det kan inte brytas sönder. Så det var ett bibelord som vi också har bett ut de här dagarna om, enhet. Underbart. Du, vad betyder egentligen det att ha kristna tv-kanaler i Sverige? Så som Vision Sverige. Ja,
Jag tror det betyder jättemycket, och speciellt nu under den här pandemin så har det blivit så tydligt att de här kanalerna och det de förmedlar och uttrycker, och som Vision Sverige, andra, det är väldigt dyrbart, och många människor idag sappar runt på de olika kanalerna man söker. Tänk bara hur vårt samhälle har förändrats. Det är inga barer öppna på kvällarna, inga pubbar, inga restauranger, inga hockeyarenor, inga sportsevent, inga konserter, inga teatrar. Alltså det här tror jag speciellt har satt fokus också på vad viktigt det är att vi som kristna, vi finns ute och syns på så många plattformar som möjligt. Och där tror jag ni också med Vision Sverige utgör en väldigt viktig plattform för det här. Alltså Thomas och Maria, jag är så tacksam för att ni hade den här konferensen här. Och även om det bara var online. Men för det är, jag älskar när man samarbetar. För det är som en påfågel. Man vingarna sprids ut, men om man ser allt som en konkurrens så nyper man bort några fjädrar där och några där, så står man nästan helt naken som den här påfågeln. Utan man behöver alla. Och där när de har den här konferensen King of Kings, för det handlar ju om konungarnas konung, så får man då verkligen sprida ut på allt. Ja, och jag tycker också det har varit så generöst och fint från alla de här kristna kanalerna då som har samarbetat om den här konferensen. För det förstår man ju också att alla har sin eget ansvar att bära sin ekonomi och sin organisation. Precis som alla församlingar och samfund också har ett eget ansvar över det här en anförtrott en. Men bara att kunna ibland övergripa det här och se vi har någonting som är viktigare än det vi gör enskilt. Det finns någonting som vi är kallade att göra tillsammans. Och det är att utrusta och uppleva oss själva, förkör den. Förkör den finns där. Och ett bibelställe som jag tänker på också när Jesus, han ser fåren, han ser människorna, han ser de är som får utan herde, de är illa rivna. Och så säger han någonting lite oväntat. Då säger han, skörden är stor. Han säger inte oj, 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 vad hemskt det är. Den här ser dem som är illa medfarna och rivna som får utan herde. Då säger Jesus, skörden är stor. Be till skörden, där han sänder ut arbetare till skörden. Och det är det fokus jag tror vi behöver ha. Amen. Maria Thomas, tusen tack för att ni tog er tid till att vara med. Och jag säger bara så, let's fight for people's souls. That's all. Ja, härligt. Roligt att vara med 20 maj också. Grattis till alla norrmän. Tack för det. Vi är strax tillbaka efter lite musik av Michael W. Smith. Ja, det är det handlar om. Att förmedla Jesu kärlek. Wow! Och jag blev uppmuntrad när jag hörde Thomas och Maria berätta att det handlar om bön. Det handlar om att be för vår nation. Wow! Väldigt bra! Väldigt bra! Du, jag måste säga det. Vi har en affisch här. En plakat som det heter på norska. Om vi kan bara ta och titta lite på den. Så står det Nehemjas mur kring Vision Sverige. Januari till maj så har vi fått in 2130 stenar. Men vi behöver 5000. Så lite underkant av 3000 stenar så är det vi behöver för att kunna komma i mål i slutet av maj. Och som du hörde, Gaudat sa, vi ska gå in i konferensen. Frihet har ett namn. Och då vill vi inte behöva prata om ekonomi, utan vi vill bara att vi ska känna att yes, nu är vi på gång. Nu ska vi bli utrustade. I den här konferensen 100 pastorer ska vara med och de ska undervisa, uppmuntra oss, bygga oss upp. Och för att det här ska kunna genomföras, inte endast den här konferensen, men det som vi är med på, vi fick vara med på King of Kings. Det kommer en pingst konferens som jag ska berätta om lite senare. Alltså det händer något hela tiden. Och vi önskar att utrusta dig som ser på, som har tagit emot Jesus. Därför har vi konferenser, därför har vi undervisningsprogram, därför har vi Super Sunday. För att du ska bli utrustad.
Jag har sagt det här exemplet tidigare, att vara en liten tändsticka som sätter eld på hela fyrverkeriet. För du kan ha ett fyrverkeri till 100 000 kronor framför dig. Och du kan stå och titta på den, lådorna. Men det händer ju ingenting. Det händer ju ingenting när du bara tittar på sakerna. Man måste gå. Man måste våga tro att Jesus går med oss när vi går. Och det blir lite som Gaurat nämnde här med han som kommer med brödet och fiskarna. Jesus välsignade. Men ingenting hände förrän lärjungarna började att gå och dela ut maten. Och så är det också när du och jag, givetvis, tar den här tändstickan och börjar berätta för våra grannar, för vår familj, för våra vänner, arbetskollegor, kanske någon du ser på stan, vad vet jag. När vi börjar att leva ut Gud, då händer det saker. Då förvandlas vår nation. Men vi behöver att bli utrustade. Och därför har vi så mycket undervisningsprogram, så mycket konferenser. Både på norska, arabiska, farsi, bosniska, serbiska, spanska, och engelska, svenska givetvis. För vi önskar att vi ska nå ut med namnet Jesus till alla. Det är så enormt viktigt. Jag sa det till Thomas och Maria, ni hörde ni också, att fighting for souls. Vi kämpar för själar. Vi kämpar för att människor ska få möta Jesus. Har vi inte den passion, då är det kanske att vi måste be om det. Att ni ska få känna att människor är värdefulla. Vi vill se City on Fire, som Jerusalem sjunger om när vi öppnar här idag. Vi vill se Gud gå i vårt land. Vi är strax tillbaka efter lite musik. Vision Sverige är en kanal för alla. Oavsett vilken kyrka eller samfund du tillhör, eller om du inte brukar gå till kyrkan, så kan du hitta hem här. Ett bra exempel är Super Sunday, då vi sänder gudstjänster från 11 olika kyrkor varje söndag. Vi har också undervisning som kan ta dig vidare i ditt förhållande med Jesus, oavsett hur länge du har trott. Vision Sverige önskar att vara med att utrusta dig för en tid som vår. Mitt namn är Birger Skoglund och jag ska vara med när Herrens segerpil landar i Varnhem den 29 maj. Då är väl du också med. Stefan Björk här. 29 maj slår segerpilen ner i Varnhem. Då kommer jag vara med och dela Guds ord. Hoppas du kan delta på dessa möten. Ha det bra. Läses. Hej, mitt namn är Ann-Sofie Regnersson. Jag ska vara med och leda lovsången när Herrens segerpil landar i Varnhem den 29 maj. Missa inte detta. Alexander Olsson här. Den 29 maj kommer segerpilen till Varnhem. Då är jag med och leder lovsång bland annat. Hej, jag heter Elisabeth Ladåker. Och jag kommer vara med när segerpilen landar i Varnhem den 29 maj. Jag ska vara med i segerpilen i Varnhem och spela bas där den 29 maj. Hej, mitt namn är Kenneth Larsson och jag ska vara med när en segerpil landar i Varnhem den 29 maj. Benny Lindqvist heter jag. Kommer de medverkande segerpilen kommer hit till Varnhem lördagen den 29 maj här. Ska medverka i konferensen. Välkommen du också till den här underbart vackra platsen. Ja, Varnhem, okej. Där ska segerpilen. Och vem bättre att prata med än chefen själv när det gäller segerpilen? Soran, välkommen! Tack så mycket, Fredrik. Ha, det var en pangstart.
Verkligen. Pang bara. Ja, det är ju, ja. Soran, berätta lite om vad segerpilen är för något. Bara kort. Segerpilen, det är en det är bönesvar på mina böner när jag bad till Herren. Och det är ju fantastiskt att ta emot gäster i studion och intervjua dem. Men jag kände att vi skulle ut som Vision Sverige och predika evangelium. Så jag berättade detta för Gauda och delade mina tankar och längtan. Och då började vi i januari i år. Så går vi ut till olika församlingar en gång i månaden. Mm. Så segerpil, varför segerpil? Det är ju en bild som jag fick när jag tänkte på min gode vän Rolf som gick hem till Herren för 2 år sedan. Då startade han en missionorganisation som heter Segerpil 1969, samma år då jag föddes. Så det var ju perfekt. 69, eller menar 2019 så gick han bort 50 år efter. Och så bara året därefter så startade vi på Vision Sverige, segerpilen. Underbart. Och berätta lite sådant vad som hände sist du hade segerpilen. För det var inte något som bara gick i stillhet förbi, utan det hände ju grejer. Wow, det var fantastiskt. Vi var ju i Göteborg 1 maj. Det var många lediga. Vi hade ju fantastiskt möte tillsammans med flera som har rest långa vägar för att komma till Göteborg och dela både vittnesbörd och predikan och till och med vara med i lovsången. Till exempel en kvinna från Uppsala reste hit ner och så en kvinna från Örebro. Och flera från runt omkring Göteborg, så det var fantastiskt. Och underbart att få respons efteråt när folk ringer och berättar. Wow, Gud verkligen rörde vid mig. Mm. Och det glädde mig mest att det är inte jag, det är inte du, det är inte han. Utan det är Jesus som Amen. Är upphöjd. Amen. Amen. Och nu ska ni till Sveriges huvudstad kommande helg, är det inte så? Ja, 29 maj som du hörde, så många som har sagt det. Vi ska ju till Varnhem, men Fredrik och alla ni som lyssnar och tittar just nu. Ja, i Norge, du vet Fredrik, att ni kunde samlas. Men i Sverige var det ju max 8 personer. Men nu har de ansökt, det är ju vännerna från Bönealliansen. Okay. Benny Lindqvist och Stefan Björk och olika Skara, Lidköping och ja, Varnhem, de anordnar ju tältmöte. Så tältet kommer ju från Skåne. Och nu på onsdag så gästar jag, får gäster från Maj och Simon som har fått det här tältet. Som de kommer att låna tältet till Varnhem. Och när jag hörde om detta, jag visste ingenting om det. Men då såg jag röd tråd som Herren leder. Och plötsligt bara på några dagar så får jag tältägarna i studion i Göteborg på onsdag. Och sen därefter 10 dagar efter så åker vi till Varnhem. Och upp till 500 personer är tillåtna. Wow. Så det kommer bli fantastiskt. Äntligen, du vet, när man har segerpilen och så ser man bara kameror framför sig. Ja. Men nu äntligen ska vi få ha människor. Och jag älskar att se människor framför mig, inte bara kameror. Men Soran, är det, okej, en ärlig fråga nu, ett ärligt svar. Är det svårt att vara engagerad på tv? Nej, det är faktiskt inte. Det är ju någonting som jag har aldrig ens tänkt i mitt liv. För 3 år sedan så jag sysslade aldrig med tv. Jag hade ingen aning hur man beter sig på tv, vad man ska säga och vad man ska inte säga. Men då hade vi i församlingen så hade vi en man som är pensionär, men som utbildade TV4 och SVTs personal. Mm-hmm. Så det var en proffs kille som sa till mig, Soran, så får du inte säga, så får du säga, mindre sånt, mer av sånt. Så han verkligen slipade mig
i över ett år. Så jag ser inte att ingen är perfekt och så, men du vet, som predikant att sitta som programledare, det går inte. Det är hopplöst. Men nu pratar jag ju med Thomas och Maria Nordberg, och de har ju precis den här King of Kings-konferensen. De sa att även om de bara hade kameror framför sig, så var det något som hände? Det är så, när den helige ande kommer, när du är berörd av den helige ande, och så vet du att den här smörjelsen som du känner går genom rutan till människor, då vet jag, om det är hundratals eller tusentals människor som kollar, då vet jag, oavsett om jag inte ser människor, att den helige ande rör vid människors hjärtan. Och sen efteråt så får man responsen, Gud rörde vid mig, jag grät hela tiden, och det ena och det andra och det tredje. Och sen är det ju, man hör om detta, då blir det inte svårt nästa gång att prata till kameror, för då vet man att Gud är med och verkar. Nu har ju du varit med en del här på Television Sverige och som programledare, och du predikar ju, och du har segerpilen. Vad är tv, alltså en kristen kanal, vilken betydning har det egentligen i Sverige? Jag tycker att det är en fantastisk plattform vi har. Vi måste vara verkligen tacksamma att i dagens Sverige, i dagens Skandinavien, vi kan ha en plattform där vi kan sitta i lugn och ro och berätta om Jesus, höra olika vittnesbörd, människors öde och fantastiska livshistorier. Och för människor som tittar på det är helt gratis. Men alla som vet, alla som har någonting här uppe, de vet att ingenting är gratis. Och det är bara så att vad vi gör här på Vision Sverige, vi ger ut, vi ger oss själva, vi predikar om Jesus. Och så tror vi och väntar på den helige ande ska vidröra varenda människa. Och så säger, jag vill vara med, jag vill bygga en hemjasmur till exempel, jag vill vara en partner, jag vill ge, jag vill swisha eller vipsa, jag vill välsigna. För när du välsignar, då får du så mycket mer tillbaka. Och det vi står på i Vision Sverige, att vi tjatar inte, utan vi berättar att vi har räkningar. Och varenda människa vet att alla tv-stationer har räkningar. Så vi berättar, jag tror att vi är rätt transparenta. Att vi vill vara transparenta och berätta hur mycket vi behöver. Vi, och det är därför folk vill ge. Som vår tv-chef Gaudat har sagt, att innan utgången av maj så behövs det 1,5 miljon för att täcka upp det som har varit så långt. Men Nehemja klarar ju det här på 52 dagar att fixa den här lilla pluttmuren runt Jerusalem. Eller nej, den var ju ganska stor. Ja, det är många dagar. När man läser Nehemja, då ser man att de har inte sovit, de har inte ätit, till och med. Det står att de har jobbat med högra handen, men i vänstra hade de svärdet. För det var så många fiender. När du gör någonting för Jesus, då har du alltid fiender. Fredrik, du vet om detta, du känner till det. Och alla som jobbar för Jesus, de vet att det finns fiender. Men vi på Vision Sverige, vi står stadiga. Vi vet vem vi tjänar, vi vet vem vi följer. Och då är vi säkra på att Jesus står bakom oss. Och han pushar på och han säger, gå, predika om mig och jag tar hand om allting. Så 1,5 miljoner, precis, det är mycket pengar. Men tänk, det kanske finns du idag som sitter där som har 1,5 miljoner som du vet inte vad du ska göra med dem. Men då det kan den helige ande säga till dig, varför inte vara till välsignelse? Så vi vet inte det, men vi vet att Gud är den som ska ha äran. Såran, det är ju så att vi kämpar för människors frälsan här på kanalen. Och du sa ju det själv att frälsningen är gratis. Att ta emot Jesus är gratis. Det att vi ber tillsammans med människor, det är gratis. Det är viktigt att man är tydlig på det. Att man kan inte köpa sig till ett liv tillsammans med Jesus. Verkligen, verkligen. Frälsningen är gratis, men allt annat kostar. Och det är därför vi gör detta i tro.
Vi vet inte hur, vad utgången blir, men vi vet att den 31 december ska inte bli svart i rutan, utan vi fortsätter 2022, 2023 och tills Jesus kommer tillbaka. Alltså Bibeln säger att när man börjar ploga och så går man bara framåt, eller hur? Det säger också Bibeln, om du vänder dig bakåt och säger att jag har ingenting, att jag har ingen kraft eller någonting, då är inte... Då passar du inte in i Guds rike om du bara tittar bakåt hela tiden. Men när du bara plogar så ska du gå framåt i tro. Och då kommer den heliga ande att ge dig styrka. Att dra det här lasset. Du gör inte det själv. Du har Fredrik, du har Gavdus, du har Jan, du har Markus, du har Johannes, du har Anna, Maria. Och så drar vi tillsammans. Vi plogar och ärar Jesus. Amen. Sådan. Helt till slut, vart var det segerpilen skulle vara nu i slutet av maj? 29 maj så åker vi till Varnhem. Den platsen där Sverige blev kristet land. Och konferensen börjar ju på onsdag till söndag. Men vi sänder på Vision Sverige på lördag 29 maj. Och konferensen heter Enat rike under konungen Jesus. Så som det på 800-900-talet som kristna, eller som Sverige kungen säger, Sverige är kristet land. Vi kommer att proklamera på nytt 2021 att Sverige tillhör Jesus Kristus under konungen som heter han själv, Jesus. Amen. Sådan, tack för att du var med. Alltid lika underbart att ha dig med. Du är ett fyrverkeri av en person. Ja, du är det. Så enkelt är det, Soran. Tack så mycket. Det är du med. Ja, bra. Vi är strax tillbaka, men lyssna på den här sången, kära vänner. Det är Canons Voice och de sjunger Shackles. Det är så att mitt hjärta brinner för Sverige. Mitt hjärta brinner för Norge. Jag vill se Skandinavien bli frälst. Jag vill att så många människor som möjligt ska få möjligheten att höra om Jesus. Välja om de vill ta emot eller inte. Det valet kan inte jag ta. Men jag vill ge dem valet. Och det valet kan jag ge dem när vi står tillsammans, antingen här i Television Sverige eller Kanal 10, eller TBN Nordic, eller Himmel 7, eller vem du skulle vara, Gospel Channel, eller vem du skulle vara. Men vi måste stå tillsammans. Vi måste fighta tillsammans. Och vi ska ha konferenser här. Och vi kommer till att fortsätta att kämpa för människor. För det är det som är vår uppgift. Jag kan inte, alltså en gammal Jerusalemdänga säger så här: jag kan inte sitta på ett softlock och se när mina syskon slåss i Herrens armé. Nej, vet du vad, kära vänner? Vi måste stå upp. De människor vi bryr oss om, vi måste slåss för dem. Vi måste slåss för att de ska få höra om Jesus. Vi måste slåss för att de ska få lov till att ta det valet om att ta emot honom som sin Herre och frälsare, om de inte redan har gjort det. Det är vår uppgift. Var en tjänare i Herren där du är. Ja, men vad kan jag göra? Jag är för gammal, jag är för ung. Nej, det är inte något som heter det i Herrens rike. Och vi frågar dig, jag frågar dig frimodigt: kan du vara med och slåss och bygga upp den här ekonomiska muren kring Vision Sverige, så att vi kan proklamera Jesu namn över hela nationen? Ni har sett den här lilla introvideon. Den hemlighetsmur, en sten, kostar 500 kronor. Ni kan köpa 2 stenar, det är 1000 kronor i månaden. Ni kan köpa 10 stenar och det är 5000 kronor i månaden. Församlingar, var med och bygg en mur kring Vision Sverige, så att vi kan ta in ett nytt land och verkligen befästa namnet Jesus i Sverige. Det är det jag brinner för. Det är det som ligger mitt hjärta närmast. Var med.
var med. Och känn vad du kan vara med och ge. Vi är strax tillbaka efter den här sången. People, get ready. Det är det det handlar om. Vi måste vara redo för vad som ligger framför oss. Och med mig så har jag en som, han är redo. Och det är du, Marco. Du är redo för tack så mycket. Du är redo för att fighta för människors själar. Absolut. Det är det vi lever för. Jag kan inte låta bli att inte nämna Hotspot. Sist jag pratade med dig så nämnde du att ni hade en del tematik som kunde vara lite svårt att prata om. Hur har responsen varit och feedbacken varit på det som ni har tagit upp den sista tiden? Den har varit fantastiskt intressant. Det som har haft starkast reaktioner, det är ett program vi har gjort om muslimska brödraskapet. Vi har gjort 3 program, en man som heter Johan Westerholm som har skrivit en bok som heter Islamismen i Sverige. Där det första programmet på Hotspot, vi har ungefär 1 timme där jag intervjuar mina gäster. Och då pratar vi om muslimska brödraskapets rötter och idéer. Nummer 2 om hur islamisterna har etablerat sig i svensk politik på högsta nivå, bland annat ministrar. Och sen slutligen hur muslimska brödraskapet har nästlat sig in i svenska kyrkan. Oj. Och vi har alltså på YouTube har vi över 150 000 visningar på de här 3 programmen på 1 månad. Oj, oj, oj. Det är helt ofattbart. Men alltså att de brödraskapet har kommit in i kyrkan? På vilket sätt? Nej, det är... Vi hade en ärkebiskop som heter Gunnar Weman. Han på 90-talet redan så skriver han en julbön tillsammans med muslimska brödraskapets främsta företrädare i Sverige. Mm. 1993. Och det här är en policy man då har att man ska försöka då skapa religionsdialog med muslimer. Och utan att riktigt förstå vad man gör, eller kanske man till och med förstår, det vet jag inte, så kopplar man med muslimska brödraskapet i Sverige. Mahmoud Aldebe hette han på den tiden. Jag hade några veckor innan det första samarbetet de har mellan ärkebiskopen i Lutherska kyrkan och Mahmoud Aldebe, då, han som företräder muslimska brödraskapet i Sverige, skrivit en avslöjande artikel i tidningen Magasinet där han då bekänner sig till deras tankar och läror och judehat och en det ena och en det andra. Och fortsätter det så? Alltså är det liksom en del av vardagen i kyrkan nu det här att det är liksom innan vi ska... Ja, vi ska bli ett med muslimerna. Är det så det funkar? Ja, det är det. Vi har ett ledargarnityr inom den svenska kyrkan som är gamla marxister från 1968-rörelsen som idag sitter på de höga positionerna, ärkebiskopar och biskopar, i samarbete med den socialdemokratiska grenen av kristna socialdemokrater som heter Trosolidaritet, tidigare Broderskapsrörelsen. De banade vägen. Parallellt som det här sker i kyrkan så sker det också i de socialdemokratiska partiet där man då ingår ett avtal 1999 med socialdemokratiska partiet där då de här muslimska företrädarna ska lova röster till socialdemokraterna och socialdemokraterna lovar särlagstiftningar och framförallt politiska positioner på alla politiska nivåer i Sverige. Kommun, landsting och riksdag. Det är ju helt ofattbart. Men när du har pratat, har du fått pratat med någon från broderskapet eller från kyrkan? Alltså, vad säger de för något? 1993 så pratade jag då med han som varit företrädare för muslimska brödraskapet. På den tiden så hade jag närmare 2 timmar långt samtal med honom och gjorde en artikel utifrån det. Så, men framförallt är det andra som har studerat det här, flera svenskar. Sam Egyptson som då jobbar på Lunds universitet, Johan Westerholm som är grävande journalist och vi har lite andra människor som studerar muslimska brödraskapet och som kommer med olika forskningsrapporter. Som varit väldigt, man har haft mycket motstånd faktiskt, framförallt från socialdemokrater därför att det här ligger om lasten hur de har
jobbat tillsammans med Muslimska brödraskapet, och när det avslöjas idag så kastar det en stor skugga på deras verksamhet förstås. Så Hotspot, ni tar upp verkligen de här tuffa sakerna som kanske inte så många vågar att peta i. Verkligen, vi tar upp många heta frågor, och vi har också tagit upp ett program som heter Biblioteken och yttrandefriheten, och det skapade jättestarka reaktioner bland bibliotekarierna. Vi talar om hur en grupp marxister som har en biblioteksförening för bibliotekarier i Sverige som heter Bibliotek i samhälle, där de aktivt jobbar för att använda biblioteken som en, vad ska jag säga, ett center för marxistiskt arbete. Så det har blivit jättestarka reaktioner på den hotspotten som vi hade, till och med så tillförordnad riksbibliotekarien gick ut och var jättearg efter det här programmet, därför att det petade så i känsliga frågor. Så att, och de har gått ut på sin hemsida och skrivit och så vidare. Så att vi jobbar mycket för frihet i Sverige, alltså den frihet som kristendomen har gett människorna, som vi ser att olika former framförallt av människor som är påverkade av marxistiska tankar vill ta bort ifrån människorna, skapa mer en totalitär stat i Sverige. Det jobbar vi mycket emot. Men vi tar mycket också postmodernistiska tankar och även andra ämnen som vi lyfter i våra program för att förstå samtiden. För att många människor förstår inte sin samtid, att det är väldigt mycket postmoderna marxistiska tankar runt omkring oss som är så nästan som en dimma runt omkring oss, och vi behöver tala som kristna samhällsprofetiskt så att vi kan se klart. Ah, det är så viktigt. Men, och Marco, när kan man se de här programmen och var? Ja, vi sänder ju dem på Vision Sverige. Och sen har vi på Vision Sveriges YouTube-kanal. Kan du gå in, Vision Sverige, och så går in på spellistorna så har du alla... Ja, vi har gjort över 30 program nu. Vi kör en gång i veckan, har vi en timmes lång intervju. Så där kan du titta på dem. Och sen sänds de också i Vision Norge på... Är det på lördag? Jag håller faktiskt inte reda på det. Jag tror det är på lördag klockan 3 vad de sa till mig sist. Men jag vet inte om det stämmer. Vet du vad, jag ska kolla upp det för Marcus. Så ska du få ett meddelande tillbaka när du är i Norge. Ja. Jag kan bara säga att bara på en av kanalerna som vi sänder de här programmen på så har vi alltså... Med de här 30 program, vi började sista oktober då, 2020, alltså 6 månader sedan, så har vi redan 250 000 tittare bara på YouTube på de här programmen. Det är tydligt, Marco, att det här är viktigt och det här engagerar människor, och att få de här upplysningarna och bli educated, det är faktiskt, utav det ni tar upp. Ja, men så är det. Och vi vill ju se också att kristna ska förstå sin tid. Va? Det var ju det profeterna gjorde i Gamla testamentet. Mm. De profeterade ju både om det kommande Messias. Men de hade också en urskiljningsförmåga för att förklara sin tid. Att förklara vad orättfärdigheten var. Förklara vad Gud ville. Och ge människorna liksom en klarsyn i sin tid. Va? Det fanns som ett hederskap. Och jag tror att den profetiska tjänsten handlar inte bara om att profetera om vad Gud ska göra i ditt personliga liv eller vad som ska hända i världen om 20-30 år, utan också att förstå de olika tankeströmningarna som liksom fienden använder idag för att föra människor bort från evangelium. Att den profetiska tjänsten är oerhört viktig och väldigt ovanlig idag. Det blir nästan som en dum fråga det här, men vad betyder, alltså speciellt efter att det du har berättat nu, men vad betyder egentligen det att ha en kanal, en station som Vision Sverige i Sverige idag, och andra kristna kanaler också givetvis? Alltså vi lever i en digitaliserad tid, alltså förut så hade vi bara par tv-kanaler på tv, vi hade radio, alltså det var massmedian. Och sen så möttes vi till gudstjänster och så. Saker är det att i och med internet så går ju budskapen ut till alla möjliga människor på ett mycket, mycket större bredd. Och vi själva använder väldigt mycket tid framför skärmen. Många människor använder kanske 8-9 timmar per dag framför skärmen. Och det här är ett ypperligt tillfälle att få prika evangelium och tala sanning för församlingen.
är sanningens grundpelare och fäste, säger Paulus i Timoteusbrevet. Och så att jag tror liksom att vi behöver kristen tv. Det är en massmediekanal ut till samhället. Både prika evangelium, men också tala Guds sanningar kring familjen. Kring, vi har ju väldigt mycket könsförvirring idag. Vad säger Bibeln om kön och sådana saker? Mm. Vi behöver tala till människor den här fasta vägen. Tala liksom Guds sanningar, så att människor inte hamnar i förtvivlan och mörker och totalt kaos som sker i samhället idag. Så att det här är en fantastisk möjlighet, och vi måste också komma ihåg att det finns många människor som inte skulle våga sätta sin fot i en kyrka, men som väldigt lätt kan höra en predikan bara genom att öppna Facebook eller YouTube eller gå in på en hemsida som Vision Sverige eller Vision Norge har. Så det är fantastiska möjligheter att nå människor idag. Precis, Marco. Men pingstdagen, då ska du också vara med här på kanalen. Och vad är det du gör då? Då ska jag leda ett samtal med fyra personer. Med Carl-Gus Severin, med David Ekebring som är ordförande i Trosrörelsen. Och vi har Rickard Lundgren från Ekumenia som leder Gå ut mission. Och Hans Jansson som är pastor nere i Kungsporten i Huskvarna från EFK. Så vi ska tala om pingsten, vi ska tala om hur pingsten började för på Azusa Street, alltså inte för 2000 år sedan, det kommer vi ta dagen innan. Vi kommer fokusera på nutiden, alltså hur pingströrelsen växte fram, hur pingströrelsen växte vidare under 60-70-talet i den karismatiska rörelsen, och vad den helige ande gör i världen idag av andedop. Det finns 500 miljoner andedöpta människor i världen idag. En halv miljard. Wow. Pingst, rörelsen pingst, alltså inte samfundet, utan rörelsen från himlen pingst, den är starkare än någonsin idag. Det ska vi fyra tala om. Och så ska de här bröderna som är fulla av den helige ande predika och be för människor, och vi ska få ett vidrörande, en pingstvidrörande under pingstdagen. Marco, tack för att du tog dig tid till att vara med ikväll. Väldigt inspirerande att höra om vad du gör med Hotspot, men också jag gläder mig till att se det du ska göra på pingstdagen här tillsammans med då Hans Jansson, Carl-Gustaf Severin, Rickard Lundgren och David Ekebring. Tack för att du var med. Jag ska bara säga en sak till här. Ja? Det är att varje kväll som vi sänder så når vi kanske Mission Sverige 15, 20, 25 000 människor. Det är en hel megakonferens varje dag. Tänk, vi fyller Globen varje dag och talar till dem. Så att liksom, vi måste bara spränga gränsen i tur och se hur många människor vi faktiskt når genom kristen TV. Det är helt otroligt. Det var underbart att du tog tag i den där. För att det var bra det, Marco. Som sagt, önskar en bra kväll vidare och lycka till helgen. Tack så mycket, och Gud välsigne er. Och vi fortsätter den här efter att Marco hade den här pangappellen här och berättade hur stort det är. Så fortsätter vi med XT och The Resurrection. Ja, det är så viktigt. Och du hörde det, vad Marco tog upp här med Hotspot. Vad de gör för något och hur många de möter och vilka diskussioner. Och de petar i det som helst några inte vill peta i. Och det är viktigt. Det är viktigt att vi står upp för sanningen. Det är viktigt att som Marco fokusera på vad säger Bibeln, vad säger Jesus. Alltså det är underbart. Det är så bra. Och jag vill bara säga att pingstafton så ska vi skicka från Göteborg, det är en konferens. Och kvällen leds av Soran, han mötte ju lite tidigare här idag. Gäster är KG Larsson, Birger Skoglund, Johan Norén och Cornelia Forsberg. Okej? Okay? Så det är bara till oss, så får vi inte glömma då att pingstdagen då leds av Marco Strömberg och skickas från Stockholm. Det är David Ekebring som ska vara med, Carl-Gustaf Severin, Hans Jansson och Rickard Lundgren. Så det här blir en pingstweekend som ni måste bara få med er allihopa. Jag tror det kan göra en enorm förändring för er där ni är. Både det och så lära mer om vad egentligen pingst är för något. För det är viktigt. Och därför är det viktigt att vi har en kanal som Television Sverige. Där vi kan tala om vad är pingst. För det är inte alla som vet vad pingst är för något.
Och det är inget fel att man inte vet det, för vem ska ha berättat om det? Om man inte har gått i en kyrka eller har gått någonstans. Vet du vad? Då är det så bra att vi kan här på Vision Sverige skicka program som förklarar, som uppmuntrar och motiverar dig som har tagit emot Jesus och den vägen du har börjat gå tillsammans med honom. Och det som är ännu viktigare, det är att du som ser på, som känner att, vad är det Fredrik står och tjatar om så länge? Är det något i det han säger? Är det något i det Thomas och Maria berättar om från King of Kings? Är det något i det som Segerpilen och Soran berättar om? Är det något i det Marco Strömberg berättar om? Vem är den här Jesus? Kära vän, han är det viktigaste valet du någonsin kan göra. Börja och känn efter. Är det något inuti mig som inte är helt? Kära vän, vi ska ta frälsningsbönen senare. Och då vill jag att du fram till dess har känt efter. Är det här min kväll att ta emot Jesus? Och det är inte komplicerat. Inte överhuvudtaget. Och det bästa är, det är gratis. Så när det gäller den här ekonomiska muren, så frågar vi inte dig som inte vet vad vi pratar om. Men vi frågar dig som har fått möta Jesus och vet vilken skillnad det har gjort i ditt liv. Och önskar du att andra människor ska få uppleva samma skillnad, jag var med och stå tillsammans med Vision Sverige. Eller en annan kanal om det är det du känner. Men just nu är Vision Sverige här. Och ge en sten i månaden. Eller två stenar. Eller om du är en församling, ger 10 stenar, 20 stenar, 100 stenar. Är du en som kan säga, okej, det handlar om Jesus. Kan du ge 1 miljon? Då är det här din kväll. Det vill göra en enorm skillnad, inte bara för oss, men för människor som får höra om Jesus. Vi är strax tillbaka efter lite musik. Ja, carry me home to the place where I belong. Okay, det sjunger Maria Grotskår där. Och en som är med och fightar för att människor ska bli frälsta, det är min kära kollega, det är Stephen Cunningham. Och det här blir på engelska, men ni fattar ändå. Stephen, welcome. Hey. Hey. How are you doing? Just fine. And you, sir? Very good today. Happy Norwegian Day, by the way, for those people in Norway. I believe it's your birthday. It's every day is a birthday in Norway. Absolutely. Stephen, I was telling the people that you've been fighting for people's souls through Christian media approximately 19 years. Yeah. How has those years passed by for you? Well, I've got to say it's passed by very quickly. Obviously, being in the technology side, I'm not an evangelist, so to speak, but working, supporting evangelists and media ministries over the last 20-odd years, as you say, traveling around the world, it's been pretty intense, learning a lot of things. It's been incredible to see miracles. It's been wonderful to see God's work. You know, when we work a lot of hours, it's sometimes interesting. You question yourself and say, why am I pouring my life into this thing? And you might get a testimony where somebody has been flicking through the channels who's maybe been thinking of committing suicide, or they've been in drug addiction, or they've been in alcohol abuse of some description. And they get a message by an evangelist or a preacher on TV. And it's just incredible to hear that one testimony come to you. And it makes you realize that's why you pour in all of your efforts to see people's lives changed, and that's why we do what we do. As you said, it's a lot of work for you as a technician. You know, being a host is like just coming and drink some coffee and then walk again. But for you guys, you do a lot of work, and people don't see what you do. Is that sometimes sad that people doesn't notice what you do? Well, truthfully for me, I used to think that maybe in the early days where people, oh, you don't know what we've gone through to make this happen, blah, blah. To be honest with you, I love to be in the background
actually like to be not noticed, if I'm truthfully honest. It's important that people don't know that there's problems. It's important that people just get a sense of engagement. The most important thing is that they connect with the Father or God, you know, just to sort of touch their lives. And we have to do the best we can with what we have at our hands. Technology is changing all of the time. It's amazing where we are nowadays. Obviously, with COVID, it's changed a lot of people, how they communicate and connect. Churches are probably just starting to come together. For the last year, I've been supporting my home church back in Newcastle in the UK by providing a service for them where we were doing teachings Mondays, Wednesdays, Fridays, and then a Sunday service. And that all came from my home. I had the technology available to be bringing in the calls like you've got on here now. And we had four preachers come in, and some from the States. It's actually opened up the world to us to connect at not an expense of what it used to be. This last week, I've actually been in Uppsala doing a broadcast for EFS with a very old friend of mine. We've reconnected after some time, and we were just talking about when we were doing the production, you know, how much it would have cost 5-6 years ago to do that level of production we did. Where we had a lot of people connecting, we were connecting to other studios, you know, and although there's still a cost implication to do the technology, it's greatly reduced now, and there's so many services available, and it's important for people to be able to engage, you know, through your Facebook, your YouTubes, and still your television, although technology's changed where people are maybe not watching TV as much now, you know, they actually scroll through on their phones or their iPads, and they go and look for what they want to find, you know. So, but Stephen, every month it costs approximately 500,000 kroner to air and to do all that Vision Sweden is doing. In your eyes, as a technician and been around for many years, is that expensive? 500,000 kroner actually is very, very small. At one stage, we were spending approximately $500,000 per month just to maintain on satellites around the world. And that was before you'd even paid for a telephone bill or switched a light on or paid a salary to staff. Technology has greatly reduced. I mean, if you don't have the money, it doesn't matter what volume of money it is, it's still going to be a challenge to find it. So what we're producing in Vision Sverige is incredible. The amount of content that's been produced, you know, to sustain 24 hours of content takes a lot. And, you know, what we're doing here is with a very minimal crew. You know, we have Adoxia, we have Ruben, we have Atla, we have your good self, you know, who's taken part, and some other people behind the scenes as well who are doing content editing. It takes an awful lot, and the resources that we have are very small for what we're outputting. So the money that you just mentioned there actually is greatly well spent money for what the output is, because we produce a huge amount of content to fill 24 hours, 7 days a week, 365 days a year. Just imagine how much content you've got to put on there without having to repeat all the time, you know. Yeah, that's true, Stephen, and it's not that much that is going on the repeat here. It's constantly new things appearing on the channel. And as Gaudet also said earlier today, that we have so many languages teaching programs. Like the newest one is from Somalia. That's amazing. Well, I've got to tell you, I was just up in at EFS up in Uppsala last week with my friend, and he was out in Somalia, and he was telling us just this morning, as it happens, that he was having a chat out there, and this Somalian woman came up to him and started speaking to him in fluent Swedish. And he was going, whoa, you know, where are you from? Oh, well, we have friends in Sweden, we speak Swedish. You know, languages is such an amazing thing. You know, everyone thinks, well, most people speak English, you know, and that's not the truth. You know, we have to have multiple all of the languages we can. If you have an English program, we need to get it into translations, into the Arabic, into Australasians, you know, Chinese, Mandarin. And there's so many languages around the world. If you think how many times the Bible
has been translated and duplicated and sent to the different countries. Well, you know, we're the new Bible, we're the new modern media, and we have to reach people with how they engage with things now. And it's great to have your country with your Swedish language. But this signal, although it is on satellites in Sweden, it's on the internet. And once it's on the internet, it's very easy to share and distribute around the world. So the next stage of getting into other languages, I think, is very crucial. I think it's important that we need to look at that sort of thing as well for getting the message out so people understand and can engage globally. Wow. And just in a few words, Stephen, I know it's difficult to you, for you to speak in few words, but what is the most important thing that Christians in Sweden can do today? They need to just share the love of Jesus. That's all they need to do. That's the simple thing. It's something that came to my mind just like a couple of weeks ago. It's like, you know, Jesus used to bring peace, love, and understanding. And one thing that I struggle with is why people wouldn't just want to accept that. Why wouldn't you want that? It's such a simple way of life, and it's a beautiful thing. Just bring the love of Jesus. You know, you don't have to talk about it. You can just, by your actions, you know, you can show people your, by your actions, the love of Jesus. And that's the most important thing. Hopefully that's succinct enough for you. It's not too much. That's awesome, Stephen. Thank you. And thank you so much for being such a valuable person for Vision Sweden, and also as a friend for so many of us. Thank you, Stephen. Love you guys. Bye-bye. Och det som är, det som Stephen säger, låt oss vara inte bara görare, nej, hörare, men också görare, att vi gör något. Kära vänner, vi är strax tillbaka efter den här sången. You're worthy of it all, sjunger de här. Och det handlar om, alltså att när du har då fått möta Jesus, så känner du en glädje av att kunna bara tillbedja honom. Men jag ska fråga mina nästa gäster, som är Terje och Helene Norby. Hjärtligt välkomna. Tack så jättemycket. Tack. Och Terje, du är ju norsk, så grattis med dagen. Ja, tack detsamma får jag säga. Det är en fantastisk dag och fantastisk att vi vart år kan få lov att komma samman och sätta pris på dagen och fira dagen i samman med andra. Mm. Du, så, jag har, då sjunger här i sången innan att you're worthy of it all. Men hur kan man tillbedja någon om man inte har fått möta honom? Ja, det är ju en stor utmaning. Du måste ju, hoppas jag, för först och främst bli känd med en person. Och vet du inte vem Jesus är och inte vet hur han är, hur han uppför sig, hur han brukar vara, så, eller nu snackar jag svenska. Men det är ju på svenska, så det är ju... Ja, just. Här mixar vi fram och tillbaka. Men det är svårt att tillbe någon man inte känner. Men får man först tag på Jesus, så vill du aldrig byta ut. Han är bara helt fantastisk. He is the centerpiece of this world. Så nej, får man först... det är som att du äter den första goda apelsin i december. Mm. Och du vet att varje båt i apelsin bara smakar helt fantastiskt. Då vill man ju bara ha mer. Och precis, så är det med Jesus. Du vill bara ha mer. Och mer och mer. Du får aldrig nog. Mm. Du, Helene, är det svårt att ta emot Jesus? Nej, det är ju superlätt att ta emot Jesus. Det står i Bibeln att när man bekänner med sin mun och med sitt hjärta tror att Jesus har uppstått ifrån de döda, då blir man frälst. Då tar man emot Jesus. Så det man behöver göra, det är ju att man tror på Jesus först och främst, men sen att man bara talar ut det ur sin mun. Att man, nu vet jag inte om någonting händer med våran bild här. Prata på det. Vi hör den, men bilden har frusit lite, men vi hör det fortfarande. Ja, precis. Så det vi behöver, man behöver göra, man behöver ta emot Jesus i sitt hjärta. Man behöver bekänna Jesus som sin Herre och ta emot honom. I sitt hjärta. Mm. Jag vet inte, kan vi göra någonting med våran bild här? Jag tror det var en kamera.
Vet du vad? Vi kan ta en liten sång och så kommer vi strax tillbaka till er. Så kopplar ni bara upp er igen. Ja. Ja, vi hade med oss Terry och Helene Norby innan. Och, innan Tora Gisladottir sjöng. Och den sången hon sjöng, den är fantastiskt fin. Den var på isländska, men det betyder jag har aldrig känt sån värme förut. Underbar sång. Och vi försöker igen med Terry och Helene. Vi var inne på detta med, är det svårt att ta emot Jesus? Och Helene, du var gott igång där med att förklara. Ja, precis. Och det är, som jag sa tidigare, det står i Bibeln att när man bekänner med sin mun att Jesus är Herre och i sitt hjärta tror att Herren har uppväckt honom från de döda, ja men då blir man frälst. Så det man behöver göra, man behöver be till Gud. Först och främst, man behöver tro att Jesus finns och att han har dött och uppstått i fören. Men att man också börjar tala ut och ber en bön. Man kan bara be jätteenkelt. Jesus, jag kommer till dig just nu. Jag ber om förlåtelse för mina synder. Och jag vill bara komma till dig och ta emot dig som min Herre och frälsare i mitt liv. Och då säger ordet att då är man frälst. Så det är väldigt enkelt att ta emot Jesus. Man behöver inte göra en massa, vad heter det, humbug eller vad heter det? Man behöver inte göra en massa proceduller, utan det är enkelt. Man bara kommer som man är, med ett ärligt och öppet hjärta. Så tar man emot Jesus. För det är det handlar om, det är att man är ärlig i det man tar det här valet. Det är inte att, det är ingen sån där, vi gör det just nu, men utan man måste verkligen känna efter att det här är något som man saknar inom sig. Jag undrar, ni har ju varit en del på tv. Ni har ju varit programledare här på Vision Sverige. Och ni har en skola också som ni håller på med. Berätta, vad håller ni på med på skolan? Jo, för vårt viktigaste uppdrag som vi upplever i vårt hjärta, det är, och jag ska bara min fru ta över och hålla man här. Det är att utrusta ny generation. Vi önskar utrusta ungdomar, den kommande generationen, till att ge sig 100% hem till Jesus Kristus. Att oavsett hur mycket tid det tar, oavsett hur långt man behöver åka för att få tag på saker och ting, oavsett vad det kostar, så att man prioriterar Jesus först av allt, oavsett. Så du vet det, att när Gideon skulle inta fienden, så Israels herrar hade gått igenom två olika tester, så stod det kvar bara 300 personer utav en här på ifrån början 32 000. Mindre än 1%. Och Gud ser efter det här 1% som är billig, som inte bryr sig om någon annan än Jesus först. Men inte bryr sig om någon annan än Gud först. Allt annat är inte likgiltigt, men har en annan ordning, en annan prioritet. Bibeln säger, sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Och vem är ju det? Jo, det är Jesus Kristus. Sätt honom först i allting, både med din tid, med dina finansiella medel. Låt honom komma först i din familj och så vidare. Alltså, Terry, det här är precis vad jag läste i en bok för många, många år sedan av en som heter Oral Roberts. Han hade tre punkter i sin bok som heter Seed Faith. Och då säger han, make God the source in your life. Och så säger han som punkt två, seed faith. Så din tro. Och så tre, expect a miracle. Och det är så det är. Men jag måste ju säga att jag blir verkligen tänd när jag hör att ni önskar utrusta ungdomar. Mm. Och hur är responsen bland ungdomar i det här då, Helene? Men jag kan uppleva ibland att ungdomar vill gärna ha lite fast food. Det ska, och gärna att man vill inte riktigt ta den här tiden kanske med Jesus som man kanske borde många gånger. Det är mycket man vill gärna ha roligt och sådär. Men jag tror att Gud reser upp en generation som är hungrig och törstig efter mer av Jesus. Och att Jesus blir det viktigaste i ens liv. Jag tror att Jesus håller på att resa upp det i Sverige och i Skandinavien idag. En generation som bara vill ta över. Vi brukar ofta prata om vikingaanden i våran skola.
Och att vi har ett DNA här i Skandinavien av vikingaanden. Och oavsett man gillar det eller inte, så vikingar, de var våldsamma. Det står att the violent taken by force, står det i Bibeln. Och jag tror att det här är någonting som vi behöver plocka upp igen i Skandinavien. Mm. Och jag tror att Gud reser upp en ung generation som är med vikingaanden, som vill bara inta och ta tillbaka territoriet, ta tillbaka Sverige för Jesus och se en förvandlad nation, se ett förvandlat land där det finns en hunger och en törst och där man bara vill resa sig upp igen på nytt i den här anden av att bara inta. Så jag tror att det håller Jesus på att göra i Sverige idag, med ungdomar. Ja, det är som ni säger, man måste få den här lite fighter och anden in igen i kristna Sverige och kristna delen av Norge. Och en evangelist som ni kanske känner till, Helene och Terje, det är ju Aril Edvardsen. Han var en världsevangelist över hela världen, var väldigt stor. Jag hade vansinnigt många bra predikningar. Men han sa på ett möte en gång. Och det var ungefär 1500 personer där. Så frågade han en fråga. Hur många tog emot Jesus innan de var 30? Och väldigt många räckte upp handen. Och ja, det hade de gjort. Så frågade han. Hur många av er har tagit emot Jesus efter ni var 50? Och då kunde han räkna 8 stycken utav de här 1500. Och det är väl... Och han sa så här, att det är den största lögnen Satan har gjort och sagt och infiltrerat. Att du kan vänta till imorgon. Du kan vänta till imorgon. Du behöver inte ta valet idag. Ha kul så länge. Du kan ta det när du blir äldre. Är det nu dags, Terje, att vi står upp och fightar för människors själar? Att vi fightar för ungdomarna och för de äldre? Absolut, absolut. Därför att ingen vet tiden eller stunden. Vi vet när vi hoppas att fira vår födelsedag, men vi vet aldrig när vi hoppas att när livet är slut. Vi har fått ett antal dagar, men ingen som vet tiden eller stunden. Därför har man inte tid till att vänta eller att tänka som så att jag tar det nästa vecka eller nästa månad eller till och med nästa år. Mm. Alltså, ingen vet. Det kan hända nu i natten till 18 maj. Så man behöver ta emot Jesus sitt hjärta här nu. Och det var så här också faktiskt en majnatt för några år tillbaka. Så jag är från Flekkefjord och det var ett så otroligt åskregn eller åska och blixtregn den natten. Så att en blixt tog vägen till bostaden där min nevö bodde. Och just den här blixten, brorson heter det på svenska, ja. Och just den här blixten, det var sån kraft, otrolig kraft i den. Den gjorde så att den säkringen i säkringsskåpen började brinna och den ledde till ett badkar. Och det badkar började att smälta och brinna lite sån svart, men därmed blev det rök. Och just den natten, lång historia kort, den röken tog tyvärr slut på min brorsons liv. Så det här är ju en hemsk historia, men samtidigt är det viktigt att ta med sig det att ingen vet tiden eller stunden. Imorgon kan det vara över, det kan vara över i natt. Så därför finns det samtidigt ett allvar i det här som man måste ta till sig. Och Jerusalem och Uffe synger också, tänk om Jesus kommer i natt. Mm. Och det är ett allvar som vi måste ta med oss. Mm. Tänk om Jesus kommer i natt. Mm. Folk där ute behöver höra det. Tänk om Jesus kommer nu mer än sover. Har du gjort upp din sak med Gud? Och på vilken sida står du? Vill du ha Jesus? Han står med öppna armar. Det är ingenting att vänta på. Spring till honom, ta emot honom och be honom komma in i ditt liv innan det är för sent. Mm. Jag tror även också att det finns många människor som en gång har upplevt att ta emot Jesus i sitt hjärta, men kanske har lämnat Gud igen. Eller att man kanske har brunnit för Jesus och haft en passion för Jesus och varit förälskad i Jesus.
Men kanske har tappat den här glöden, tappat elden, tappat det här som man har liksom en gång brann för. Jag tror, och det händer ofta i medelålders, när man blir medelålders, man får karriär, man får jobb och barn och allt det här liksom, att man stagnerar kanske i sin tro, men när man i sin ungdom iver kanske brann jättemycket för Jesus, och så händer livet liksom att man faller tillbaka på lite, att det är lugnt och avslappnat. Men jag tror att Jesus vill möta dig som kanske tittar på det här, som känner att men jag har tappat min eld, jag har tappat min passion. Jag har tappat det som jag brann för i min ungdom. Jesus längtar efter att bara få komma tillbaka in och bli första platsen i ditt liv igen. Han vill, vi närmar oss pingst nu. Och jag tror att Jesus vill döpa oss här i Skandinavien i pingstelden igen. Uppliva det här eldiga i vårt land igen och få se på att Guds eld bara får brinna passionerat i människor igen. Amen. Och värdet av att ha kristna tv-kanaler, så som Television Sverige, är väl mer viktigt än någonsin nu? Absolut. Därför att speciellt i de här tiderna där man inte har samma möjlighet till att mötas ansikt till ansikt. Så alla kanaler är online, TV, ja, sociala medier. Vi måste som kristna, som troende, använda allting som vi kan komma över för att nå ut med evangeliet. Därför att det är många exempelvis i Afrika och i andra länder, Indien och så, som kanske inte har så mycket pengar. Men som regel så kopplar man sig upp på någon mast och i alla fall har en TV eller så. Så det att kunna erbjuda Guds ord presenterat i olika former, genom filmer, genom olika program, genom program där man möts människor i studion. Det är fantastiskt, det är helt rätt. Terje och Helene, tusen hjärtligt tack för att ni var med ikväll här på Television Sverige. Och jag önskar er en underbar och en välsignad vecka som ligger framför er. Och så hoppas jag vi möts snart. Ja, tack. Tack detsamma. Tack för att vi fick vara med. Ja, det var så bra. Hej, hej. Fortsatt god kväll. Och så vill jag bara säga nu att lyssna på den här sången som kommer nu. Det är en sång med Jerusalem, som Terje nämnde, som heter Jag vill ge dig en blomma. Ja, som Terje och Helene sa, det är inte svårt att ta emot Jesus. Det är ingenting du måste prestera för att göra. Du måste bara öppna upp ditt hjärta. Och kände du att det stack till lite inom dig och du vet inte vad det var när Terje och Helene pratade om att ta emot Jesus? Vet du vad? Då är det här din kväll att ta det valet, att följa honom. Och har du varit en kristen, också som Helene sa, men så har livet bara kommit på. Familj, jobb, karriär. Jesus har hamnat lite i en låda i en byrå. Kära vän, det här är din kväll. Att få ett nytt möte tillsammans med Jesus. 17 maj 2021. Det här kan bli din kväll. Och jag ska be en bön. Om du inte klarar att hänga på, så be med ditt hjärta. Ingen hör dig, ingen ser dig, men be, för Herren ser ditt hjärta. Okej? Jesus, jag kommer till dig i denna stund. Förlåt mig alla mina synder och rena mig i ditt blod. Kom in i mitt hjärta och bli Herre i mitt liv. Jag tror att du dog på korset för mig, att du tog på dig all min synd och straff. Tack Jesus för att du nu har frälst mig och att jag nu har blivit ett Guds barn. Amen. Bad du den här bönen nu, eller bad du något ärligt till Herren nu?
då är vi syskon. Då är du och jag bror och syster, syster och bror i Herren. Och det är det mest underbara nyheten man kan få. Det är när någon tar emot Jesus som Herre i sitt liv. Och att man önskar att följa Jesus. Det är det viktigaste valet du kan göra. Det är därför vi har Television Sverige och andra kristna kanaler. Det är för att vi önskar att du som inte har tagit det valet, att du ska få den möjligheten att komma till Jesus. Och kära vän, du som kanske har tänkt att nej, men det här är inget för mig. Ge dig en chans. Ge Jesus en chans. Vad har du att förlora? Ingenting. Ingenting har du att förlora. Vet du varför? För han vill bara berika dig. Berika dig med kärleken ifrån himmelen. Berika dig med omsorg ifrån himmelen. Om du har det tufft. Och det kan vara att du är kristen också nu. Jag ser på bönämnena också. Som har kommit in här på, kan se på Facebook. Men också ni som har skickat in på mail och sånt där. Människor har bönämnen. Vi ska ta och läsa dem sen. Efteråt. Men snälla. Har du tagit det valet om att följa Jesus ikväll? Eller har du tagit det valet att komma tillbaka till honom nu ikväll? Skicka ett mail till oss. Då kan du skriva mail@visionsverige.com. Eller du kan ringa in till oss på 08-677-7676. 08-677-7676. Eller du kan också skriva in här på Facebook att du har tagit emot Jesus. Eller du har valt att komma tillbaka till honom. Vi ska höra en sång som heter Give Me Jesus. En underbar sång. Ta kontakt med oss. Och så är vi strax tillbaka. Give me Jesus. Every morning then I wake up. Give me Jesus. Kära vänner. Jag ser ju att ni har skickat in era bönämnen, några av er. Och vet du vad? Det är faktiskt något av det viktigaste vi gör. Det är att be tillsammans med dig. Och det är så att när vi ber så måste du också be. För att jag kan inte be för dig, men jag kan be tillsammans med dig. Och när vi två står tillsammans i bön om bönämnet, då blir det styrka. Okej? Och nu har jag endast Facebook här framför mig, så att ni får förlåta mig att jag inte har mejlet. Men här har vi Elvira. Hon ber, snälla be för mig att jag får rätt medicin mot min ångest utan biverkningar. Och så är det någon som säger här, be för Indien och det som händer där. Det är en kyrka i Indien som är svårt beramad. Kristoffer Barre, han säger frälsning för två män och två kvinnor. Melinda säger Jesus, be speciellt för Keith och Florence. Låt dem träffas av din kärlek. Här är Melinda, hon tackar också. Jesus, tack för mitt underbara jobb och skuldsanering och min nya hem. Tack Jesus. Älskade Jesus, låt nu min mobbare bli härligt frälst. Amen. Och det var det jag sa innan vi började här. Att från samma mun som det kommer lovprisning kommer också förbannelse. Och det står i då Jakob 3. Och här väljer vi att säga det positiva. Och det är just det. Vår mobbare ska bli frälst. Vi hejar på dem att de ska bli frälst. Och sen ska vi se. Det är lite, ja. Kristoffer säger också, det står att inget är omöjligt för Gud i hans ord. Jag ber att du reser upp en person och hela den till ande, själ och kropp. Ger ny glädje
och ett bönesvar på den bön burit under lång tid. Ja. Be för en kvinna som har oregelbunden puls. Be för en man som har kommit bort ifrån Jesus. Stå tillsammans med mig nu, allihopa. Himmelske far, jag bara tackar och prisar dig för att vi har fått lov till att komma framför din tron. Och du ser vad dina barn bär på. Det som tynger ner dem, far, du ser det. Du ser det som en utmaning, far, som de bär på. Du ser det. Himmelske far, jag bara ber om att du vill välsigna och bevara dem. Låt dem få känna att du omsluter dem där de är nu. Herre, vi ber för en man som har kommit bort ifrån dig. Vi ber för en kvinna som har oregelbunden puls. Herre, det är ingenting som är omöjligt för dig. Allt är möjligt för dig, Herre. Så jag bara tackar och prisar dig. Jag bara tackar och prisar dig, Herre, för att du i denna stund möter människor där de är när de påkallar ditt namn med ett ärligt hjärta. Herre, hjälp oss var och en och lägga våra bördor framför dig, Jesus. Och låt oss ta ditt åk på våra axlar. För ditt åk är så mycket lättare än vårat. Du vill bära våra bördor. Så far, i denna stund så bara släpper jag allt av bekymringar för mig och mina syskon och mina medmänniskor. Jag bara släpper allt framför dig. Vare sig om det är ekonomi, sjukdom eller att de har kommit bort ifrån dig. Herre, jag bara ber om att du ser till var och en. Och jag bara tackar dig för att de kan bli fyllda av den heliga ande här och nu. Jesus, det finns inget starkare än ditt namn. Och far, jag tackar dig för att vi behöver inte göra någonting annat än att lita på dig. Lita på att du hör oss, att du möter oss i rättan tid. Du har ingen klocka, men du kommer alltid i rätt tid ändå. Tack, himmelske far. Tack för att du hör våra böner. Och far, tack för att du har planterat något i människors liv i denna kväll. Att någon har blivit berörd av dig i denna stund, i denna kväll. Så att de känner att det du har är evigheten. Det du kan ge, far, är kärleken. Himmelske far, jag bara ber för de som behöver att bli mött av dig. I brutna relationer mellan man och kvinna, mellan föräldrar och barn. Herre, jag bara tackar dig. Du är han som helar. Du är han som för tillsammans brutna relationer. Jesus, det finns inget starkare än ditt namn. Herre, tack för det blod som blir utgjutt på Golgata när Jesus tog all vår börda på sig. Så att vi kan komma framför dig med det som ligger vårt hjärta närt. Herre, jag bara tackar och prisar ära dig för att du är kungarnas kung. Ja, King of Kings. The one and only. Det är du, Herre. Ingen över, ingen bredvid. Tack, Herre, för att du hör oss. I Jesu namn. Amen.
Vi har tro på att Gud och Jesus och den heliga ande gör förändring i vårt liv. Det var en som heter Pastor Robert Morris, han sa så här, det heter ju den treenigheten. Han visade, höll han tre fingrar. Fader, son och den heliga ande. Men så vände han på dem och säger att, ska vi säga så, de är ett. Även om de är tre så är de ett. Så när vi ber till Gud och Jesus och vi frågar om vägledning från den heliga ande som är talsmannen som kom hit till oss efter att Jesus reste upp till himmelen. Vet du vad? Då börjar saker att ske. Vi är strax tillbaka. Ja, vi önskar utrusta dig som en tid som vår. Och det måste vi bara upprepa och upprepa och upprepa. För det är det handlar om. Vi vill att du ska stå stark i din tro på Jesus. Vi vill att människor ska bli fyllda av den heliga ande. Därför har vi undervisningar. Därför har vi konferenser. Därför pratar vi om Jesus. Vi vill att Sverige ska få höra det fantastiska evangeliet om Jesus Kristus. Han har gjort så mycket för mig. Det är klart att jag vill att du också ska få möjligheten att ta det valet. Har ni tänkt någon gång att ja, men det är så svårt att be? Jesus har lärt oss en bön. Och du kan läsa om den. Om du har en bibel så letar du fram Matteus evangeliet kapitel 6, vers 9. Och har du ingen bibel, då rekommenderar jag att få tag i en bibel så att du börjar och vandrar tillsammans med Jesus. Det står så här. Vår far, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss vårt dagliga bröd. Ge oss idag vårt bröd för dagen som kommer. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövningar, utan rädda oss från det onda. Det är vad bönen som Herren lärde sina lärjungar. Matteus evangeliet kapitel 6, vers 9. Jag vill bara tacka för att ni har varit med ikväll. Jag har haft en väldigt, väldigt trevlig kväll. Jag har fått lov att prata med Thomas och Maria Nordén. Marco Stenberg. Nu går det Terje och Helene Norbe, Soran och Steven Cunningham har varit med. Kära vänner, det är en så tacksamhet och Gaud att vara också med. Det är en sån tacksamhet jag har till dig som står med oss som partner. Så att vi kan få ha en sån kväll som det här. Där vi proklamerar Jesu namnet över hela Sverige. Kära vänner, vi frågar om Nehemjas mur. Kan du vara med och bygga där? Vet du vad? Känn efter och se. Vad kan jag göra för Television Sverige? Älskade vänner, jag önskar en välsignad vecka och en underbar natts sömn. Och så ses vi imorgon. Vi är alldeles strax tillbaka. Hej då.